morgonen omkring nord och på södra Bottenhavet ökande till cirka 10 meter i sekunden. Måttlig eller god sikt, tidvis regn. Göran Axelsson, SMHI. Det här är P1. Nu följer Ekots lördagsintervju. Nye näringsministern Björn Rosengren intervjuas av Thomas Hempel och Inger Arenander. Välkommen Björn Rosengren, chef för det nya stora näringsdepartementet. Tackar. Vad lärde du dig i Norrbotten om näringspolitik som du kommer att ha nytta av nu? Jag tror jag har lärt mig en hel del. Inte minst hur de arbetsmarknadspolitiska åtgärderna, vad som händer när de kommer till arbetsplatsen eller i kommun eller regionen. Detsamma när det gäller näringspolitiken. Vilka förslag har du med dig? Ja, det vågar jag inte gå in på, utan vad vi ska göra nu, Mona Sahlin och jag, det är att först ska vi försöka slå ihop de här departementen och sen så ska vi samtidigt försöka att beskriva en samlad tillväxtpolitik, och det där tänker jag ta lite tid. Kan du nämna ett enda förslag? Nej, det kan jag faktiskt inte. Jag har många förslag, men det är lite för tidigt. Vad var det du lärde dig där om vad som hände när politiken kom till Norrbotten? Ja, jag lärde mig där framför allt är ju om man ser bara till arbetsmarknadspolitiken och de arbetsmarknadspolitiska åtgärder som finns, som är bra i och för sig. Men det händer ju oftast bara att man får en åtgärd och så går man ur åtgärden i A-kassan, så får man en åtgärd igen. Och sen har man näringspolitiska medel som används för företag och företagandet. Och det jag lärde mig att det vore bättre att man hade de här tillsammans, alltså synkroniserade det. Samordningen brister? Ja, det är samordningen det brister när det gäller de olika instrument som det politiska systemet har. Vilka skatteförändringar tror du skulle kunna leda till ökad tillväxt? Ja du, jag kan inte svara på det heller. Utan det är sånt som, det ligger ju inte helt på mitt bord. Men det är ju sånt som regeringen får återkomma. Man har ju nu anmält att man vill ha en diskussion med samtliga partier om just skattesystemet. I ditt tidigare liv här så har du föreslagit skattesubventionerade tjänster i hemmet till exempel. Vad tycker du om det idag? Ja, om man får börja med att säga det, att det gjorde jag när arbetsmarknaden var alldeles död. Och det var ett sätt att finna en ny arbetsmarknad. Och de facto så fanns det en sån arbetsmarknad. Och då tyckte jag att man skulle stimulera den. Det finns samma läge idag, det har jag svårt att svara på, men låt mig uttrycka mig så här, att jag tror att på sikt så måste man finna modeller där man stimulerar tjänsteproduktion och då inte minst den produktion som efterfrågas när det gäller tjänster i hemmet. Men jag har inget svar på det heller. Men hur skulle modellen kunna se ut principiellt? Ja, jag har förordat ju då en princip som var att man fick det subventionerat, det vill säga per timme. Det finns ju olika metoder att man drar på skatten och att man subventionerar, men jag föreslog det då. Men detta ligger så att säga inte i mitt tankemönster, och det är också sånt område som inte berör, ska jag säga, mina departement. Varför ligger det inte i ditt tankemönster? Nej, därför att jag tror att det är klart en åtgärd som kan få ner sysselsättningen, men det är ingen åtgärd som direkt kan påstås ökar tillväxten. Det kan få upp sysselsättningen, menar du förstås? Det kan få upp sysselsättningen, men det är ingenting som ökar tillväxten. Det är inte en sån typ av jobb som ökar tillväxten. Vad tror du på principen som en del hävdar att skattesänkningar faktiskt ger ökad tillväxt? Stämmer det? Ja, det tror jag att det kan göra, men vilka situationer då? Ja, det är ju sådana situationer där man vill stimulera ökad produktivitet, där man vill stimulera att folk jobbar mer. I sådana situationer tror jag att marginalskatten har betydelse. Är sänkta arbetsgivaravgifter också ett exempel på en sån sänkning? Ja, alltså när man gäller arbetsgivarna måste man ju försöka se till det totala skattetrycket som företagen har, och då är det ju inte bara arbetsgivaravgiften utan då är det ju mycket annat. Men arbetsgivaravgiften har ju visat sig inte ha så stor betydelse när det gäller att öka
sysselsättningen eller öka tillväxt. Om man tar inkomstskatten så var ju du en av arkitekterna bakom den stora skatteomläggningen. Och det innebar ju att de flesta inte skulle betala mer än 30% i skatt, alltså bara kommunalskatt, och inte mer än 50% som är det mest. Vad tycker du om det här idag? Jag tycker att det är synd att man inte kan ha upprätthållit skattereformen. Men då ska det ställas emot de problem man har haft när det gäller den statliga budgeten. Och det svåra arbetsmarknadspolitiska läget. Och i den meningen så tycker jag att man kan försvara att man har förändrat marginalskatten eller... Ja, man kan väl säga att man har förändrat skattereformen. Det tycker jag man kan acceptera. Egentligen gillar du inte förändringarna? Nej, men man får se, ska säga, i det sammanhanget. Och än en gång, det har ju att göra med den statsfinansiella situationen och att vi har en hög arbetslöshet. Varför? Men på sikt, så om man får bra tillväxt, om man får ner arbetslösheten, om man får... bättre för många som har det dåligt, då tycker jag att skattereformen med, som du sa, 30% och högst marginalskatt på 50% är riktig. Varför tycker du att det är bra? Ja, jag tycker det är bra därför att dels så tror jag att det är bra därför att vi skulle kanske inte ha så stora bruttolöneskillnader som vi har idag. Dels så tror jag att det är bra därför att människor tycker att det kan löna sig att jobba några timmar mer. Du sa tidigare att det kan vara bra att sänka marginalskatten om man är i ett sånt tillfälle, eller vad du sa, någonting om att det kan ändå leda till ökad tillväxt. Ja, nej, vad jag sa, det var det att en lägre marginalskatt kan ju stimulera till att man jobbar fler timmar för man tycker att det lönar sig. Och det i sin tur kan ju då leda till att det ökar tillväxten därest det finns en efterfrågan. Alltså det finns en marknad. Jag tror att det är viktigt att säga det, att det viktigaste för mig och det här nya departementet är att försöka hitta instrument som stimulerar till ökad tillväxt tillsammans med näringslivet. Och det handlar mycket om kompetensutveckling, det handlar om utbildning generellt sett, men det handlar också om att få fram instrument som stimulerar till nya produkter, nya varor och nya marknader. När Carl Bildt till exempel säger tillbaka till 30-50-principen, så har du med honom? Ja, jag tycker att därest vi får en bättre statsfinansiell situation och får ner arbetslösheten och får en ökad tillväxt, så tycker jag att man ska eftersträva det målet. Vad vill du göra med dubbelbeskattningen på aktier? Det ligger inte på mitt bord. Har du att göra med ditt område? Det har inte att göra med mitt område, nej. Varför inte? Ja, det ligger på finansen och skatterna ligger där. Har det att göra med tillväxt? Det är klart att det kan ha att göra med tillväxt. Det tycker jag. Vad vill du göra med den här dubbelbeskattningen? Det är åter där igen. Jag kan liksom inte röra mig på hela det politiska området. Men det är klart att dubbelbeskattningen tycker jag personligen inte är bra på aktier, det tycker jag. Du skulle vilja avskaffa den? Ja, men det här är ju också en fråga igen, att ni rör er på fält som liksom inte är mitt område. Är det samma sak med förmögenhetsskatten att du vill avskaffa den? Nej, det tycker jag inte. Varför det? Nej, jag tycker att det är rimligt att ha en förmögenhetsskatt. Man ska ju veta det, att man jämför skatt på arbete jämfört med skatt på kapital, så är ju skatt på kapital väldigt lindrigt. Och det har ju mycket att göra med den internationella situationen, men jag tycker man kan ha skatt på förmögenhet. Sen är frågan, var ska gränsen gå? Ska det vara över 1 miljon? Vad ska det vara? Det är väl en fråga man alltid kan diskutera. Hur vill du förändra arbetsrätten? Ja, när det gäller arbetsrätten så har jag den uppfattningen att... För det första vill jag säga att jag tror inte att arbetsrätten är någonting som direkt hindrar tillväxt och hindrar möjligheten att öka sysselsättningen. Jag tror att det har gått lite troll i detta. Men, jag tror att vi måste få en arbetsrätt som mer stimulerar till individens utveckling i jobbet, till kompetensutveckling. Alltså det är väldigt viktigt att de arbetsmarknadspolitiska medlen, som arbetsrätten, inte bara, självklart i huvudsak ska den göra, den ska skydda mig som individ och så vidare, men det måste också
stimulera till att jag får utveckling i jobbet. För får jag inte utveckling i jobbet, då har jag egentligen ingen trygghet. Och det har ju inte minst 80-talet och 90-talet visat med nedskärningar, omstruktureringar och konkurser. Det är inget skydd. Det är också så att 20% utav de som är sysselsatta, de går ju alltså på visstids. Alltså de har 9 månader och sen får man nya 9 månader. De alltså ingår inte i detta regelsystem. Och då klart, då måste man börja ställa sig frågan, fungerar den arbetsrätt som den ska göra för alla? Och gör den det? Nej, det gör den inte. Och hur ska den ändras? Ja, det vill jag också återkomma till. Men jag vill slå fast att arbetsrätten som den är idag, att den skyddar löntagaren sist in och först ut, det tycker jag finns ingen anledning att ändra på, utan vad det handlar om det är att man förstärker arbetsrätten så att det primära blir att man ger möjligheter till individen att utvecklas i jobbet. Hur vill du förändra de här turordningsreglerna sist in först ut som du var inne på? Ja, det som jag sa till dig, jag tror inte man behöver förändra det. Nej, jag tror inte det. Det står i regeringsförklaringen att formerna för lönebildningen, arbetsrätten, arbetstiden och andra frågor som rör förhållandet mellan de anställda och företagen bör formas i samarbete mellan parterna på arbetsmarknaden. Håller du med om det? Ja, helt och hållet. Och det är ju någonting som jag i mitt gamla roll har förfäktat. Och det är av många skäl. Det första skälet är att ett kollektivavtal är alltid stabilare. Regeringar kommer och går och de har synpunkter på detta. Har man ett kollektivavtal så ligger det fast. Och det andra är ett avtal som är tecknat mellan parterna är oftast eller nästan alltid bättre än lagstiftning, eftersom avtalet anpassar sig till den verklighet som finns på arbetsmarknaden. Men du kan ändå tänka dig att gå in med... Då ska man göra det tillsammans med parterna, och det är klart det kan komma situationer där man anser att det går inte att teckna kollektivavtal eller det råder väldiga orimligheter. Och då tycker jag man ska våga pröva det. Om de inte kommer fram till någonting så griper regeringen in? Nej, man kan inte generellt säga så. Det kan man inte. Nu tror inte jag att det här med arbetsrätten är den stora frågan som många gånger finns i debatten. NUTEK har ju nyligen gjort en undersökning och det visar sig att politiker och tjänstemän, de tar oftast arbetsrätten som den stora frågan. Men företagen, de skjuter fram kompetens och att det finns... Alltså den kompetens man efterfrågar, att det finns utbildning på det stället där man har sin verksamhet. Hur pass beredd är du att ta en strid med LO på den här punkten? Jag tänker inte ta en strid med LO, utan jag tänker att föra en dialog med LO. LO, jag brukar säga, eller jag kan säga som så, jag är en av dem. Jag har en oerhörd respekt för LO och för deras kunnande. Så min roll och Mona Sahlins roll, det blir ju att hela tiden föra en dialog med LO, med näringslivet och näringslivets organisationer och andra fackliga organisationer. Vågar du inte ta striden om skillnaderna om ni skulle ha skilda uppfattningar? Jag tror jag inte är känd för att inte våga ta en strid. Men man tar inte en strid för stridens skull, utan man tar ju, här handlar det liksom om att få en dialog emellan parterna och inte minst mellan regeringen och näringslivet för att vi ska få den här tillväxten med efterfrågan. Vad är det i arbetsrätten idag, menar du, som inte stimulerar individens utveckling, som du sa? Jag tror att det är nästan ingenting som gör det, utan arbetsrätten är ju mer uppbyggd med utgångspunkt i att det är ju 2 fundament kan man säga. Det ena är ju sist in först ut, och det andra är det är LASen. Det andra är ju då att jag inte ska att man måste behålla viss kompetens och man kan göra undantag för regeln om sist in först ut. Men du var inne här på att det finns någonting som inte är bra, och detta någonting är att det inte stimulerar individen tillräckligt. Inte bara individen, utan det finns inte, alltså i arbetsmarknaden eller arbetsmarknadslagstiftningen, så tycker jag att det skulle finnas instrument för, jag har inget svar på vad det ska vara, som kraftigare stimulerar den enskilda individen till att dels själv bjuda på sig, så att säga, men dels också att företaget, arbetsgivaren, gör det. Att det ska säga att det blir något naturligt i arbetsorganisationen, det tycker jag. Vad tycker du om en gräns för hur länge man ska kunna få A-kassa?
Ja, den så kallade bortre parentesen, ja, likadant där. Jag har ju varit nu i Norrbotten i nästan 3 år och jag måste komma in lite bättre i den här debatten när jag vågar ha någon synpunkt på det. Tidigare hade du väldigt bestämda uppfattningar i denna fråga. Det är jag helt övertygad om att jag hade. Du tyckte inte om, men den borgerliga regeringen dåvarande försök att förändra detta? Ja, det är troligen har jag samma uppfattning kvar. Men som jag säger, jag måste få titta på detta. Vad betyder det att det här ska vara en omställningsförsäkring då i så fall? Jag vill återkomma till det också. Vad tycker du om förslaget att skillnaden i lön ska öka för att uppmuntra de som vill utbilda sig till exempel? Låt mig tycka så här, jag tycker det ska finnas rakare rör mellan kompetensutveckling som sker på arbetsplatsen och lönebildningen. Hur då? Ja, om jag tar till mig, ska jag säga, ny kompetens, om jag ökar min kunskap inom ett visst område eller brett inom det jag jobbar med, då tycker jag att det ska synas i lönekuvertet. Okay. Och det där är det inte alltid så, utan å ena sidan så har vi krafter för att man ska kompetensutvecklas och många gör det och många bjuder på sig själv. Å andra sidan så följer inte det riktigt lönebildningen, och det tycker jag ska finnas raka rör. Och det är krav som jag ställde redan under min tid som TCOs ordförande, så det är inget nytt. Och då blir effekten att löneskillnaderna i samhället ökar totalt sett? Ja, och om alla kompetensutvecklas så blir det ju inte det. Om det leder till att lönespridningen blir större, ska man hindra det på något sätt eller inte? Nej, det tycker jag inte man ska hindra, utan det är ju parterna då som får korrigera det. Vad tycker du om att kvinnor genomgående får mindre betalt när de gör samma jobb som en man? Det tycker jag är fel. Och vad vill du göra åt det? Ja, det är också parterna som måste klara av det. Alltså, jag tror att det är väldigt vanskligt om regeringen, den här lagstiftande församlingen, ska gå in och lägga sig i lönebildningen på det sättet. Tanken på lagstiftningen, hur ser du på den? När det gäller lönebildningen? När det gäller skillnaden mellan män och kvinnors löner? Jag tror inte att det fungerar. Och det, jag har ju varit ordförande det här 50 plus, och vi har fört en diskussion också om det här med åldersdiskriminering och där man skulle se skillnad mellan äldre och yngre och ha lagstiftning på det. Och där visar sig de länder det finns så fungerar det aldrig. Vad ska man göra då, tycker du? Ja, att det är ju parterna framförallt som måste hårdare driva detta, och det är klart att regeringen måste ju föregå med gott exempel så som en väldigt stor arbetsgivare och tillse att man får en utjämna skillnad starkt. Hur ser du på det faktum att Ericsson nu flyttar en del av sitt huvudkontor bort från Stockholm och till London, till utlandet? Ja, jag tror vi lever i en globalisering idag, och den måste vi finna oss i, och hela den här internationaliseringen. Att de flyttar delar av sitt huvudkontor, det tror jag vi får acceptera. Är det bra till och med? Nej, jag vet inte om det är bra. Det är ju ofta så där huvudkontoret finns, då styrs man, ska säga, väldigt mycket att man expanderar omkring där huvudkontoret finns. Och det finns väldigt starka psykologiska krafter i detta. Där verkställande direktören finns, där har han sin familj, om man nu tar i. Och det leder oftast till att han har fru och barn, man slår max, ska säga, om orten. Om man nu, kanske man inte ska dra samma liknelse när det gäller detta stora företag Ericsson, men jag tror det ligger någonting i det. Men samtidigt så kräver den här internationaliseringen att vi kommer att få den här typen av strukturella förändringar. Och i den meningen tror jag att det är bra. I den meningen. Och det är ingenting som regeringen kan göra för att hindra detta? Jag tycker inte regeringen ska göra någonting för att hindra detta. Alltså, Volvo köpte en gång i tiden Leylands bussar. Inte för att de var bra, utan därför att de marknaden fanns där bussfabriken fanns. Och med det kan man säga att vissa företag i Sverige är så internationella och stora, så skulle de inte köpa upp andra fabriker och flytta sina kontor, så skulle heller inte den svenska delen kunna överleva. Du har varit inne flera gånger här på att du tycker att samordningen av arbetsmarknadspolitiken inte är tillräckligt bra. Har du några idéer om vad man skulle kunna göra? Nej, jag vill också återkomma till det. Vad jag menar är att vi ska ha en bättre samverkan mellan näringspolitiken, alltså de åtgärder som har som mål att öka tillväxten, med de åtgärder som är till för att få bort folk från arbetslöshetskön och, ska säga, minska den öppna arbetslösheten. Jag tror att där finns det mycket att göra. Vad säger du om tanken på att för mycket pengar används till lite mindre kvalificerade utbildningar
och för lite till lite mer kvalificerade? Ja, det har jag upplevt det. Och det har jag en erfarenhet att det är bättre många gånger att satsa på kvaliteten i arbetsmarknadsutbildningen. För då vet man att den som får denna utbildning nästan garanterar att få ett jobb. Däremot om man för bara kvantitet med låg kvalitet, då landar man oftast i att det blir ny åtgärd och ny åtgärd. Det har jag som ordförande i Länsarbetsnämnden i Norrbotten har verkligen erfarit detta. Vilka fördelar ser du med ett svenskt medlemskap i valutaunionen EMU? Ja, du. Kanske inte finns några. Ja, jag vill inte gå in i den där diskussionen, utan nu ska vi ju föra en så kallat folkbildande projekt här från regeringens sida i denna fråga. Och jag tycker att det är en riktig politik att nu ska alla människor förhoppningsvis ta del. Vad innebär detta med EMU och vad kan det få för konsekvenser? Och sen är det tanken att regeringen ska ta ställning. Vad är din personliga uppfattning? Ja, jag lutar ju åt att vi ska vara med i EMU. Men samtidigt så menar jag att det här är ett bra sätt att hantera frågan. Att man fritt får sätta sig in i detta och sen får regeringen ta ställning. Så fördelarna överväger enligt din uppfattning? Jag tror det. Jag tror att när nu allt fler länder är med och med ska säga den här allt starkare integrationen i Europa, så tror jag det, ja. Hur är det med nackdelarna? Ja, det kan ju finnas nackdelar också. Vilka då? Ja, det har ju visats redan nu att vi har haft nackdelar på det viset att vi har... troligtvis hade vi haft en större arbetslöshet idag om vi har varit med de förändringar som har varit. Du får ju nu också ansvar för energipolitiken. Vilken är din plan för den fortsatta avvecklingen av kärnkraften? Har ingen plan på det, utan nu ska vi först ta ställning till Barsebäck och den frågan kommer att dyka upp här i nästa vecka. Så jag ska be att få återkomma till det också. Det finns ju en skiss där på lösningen av ersättningen för en förtida stängning som heter av Barsebäck. Är den färdig och klar? Jag ska be att få återkomma om det nästa vecka. Det innebär att det finns en plan som du tänker ge besked om då? Förhoppningsvis. När är fortsättningen sen efter Barsebäck? Vad tänker du om den? Jag vill också återkomma om det. Jag har ingen synpunkt på det idag. Varför inte det? Nej, så alltså här har jag varit minister i, vad är det, några dygn? Du har varit landshövding i Norrbotten. Jo, ja, men jag har inte ens ett kärnkraftverk där. Där lever vi på vattenkraft. Alltså ni måste förstå mig, det är omöjligt för mig att liksom kunna, med de här stora frågorna ni tar upp, har ska säga klara svar på vad jag tänker att göra, eller vad regeringen tänker att göra. Men egentligen så vill inte du avveckla kärnkraften i lite gamla åsikter som du har haft förut i tiden? Ja, jag är väl en sån här traditionell ingenjör till professionen och har trott på, ska jag säga, kärnkraften. Samtidigt så tycker jag att nu har ju regering och riksdag fattat detta beslut och alla partier varit överens om att det ska avvecklas. Och då är det inte mycket att diskutera om. Sen blir det en fråga om hur det ska avvecklas och under vilken tidsperiod etc. Det är ett faktum. Du finner det i läget, men egentligen gillar du inte att det blir så? Ja, jag tycker att det är riktigt. Jag menar, kärnkraften har haft sin period och den ska nu avvecklas. Och då tycker jag att det är rimligt och riktigt. Men sen får vi se vilket tempo det ska ha sen. Hur kommenterar du industrins uppfattning att det här är rena galenskapen? Ja, det får vi stå för industrin. Den uppfattningen. I Norrbotten så finns det ju en del socialdemokrater som tycker att man ska bygga ut älvarna för att få mer vattenkraft. Vad tycker du om det? Det tycker jag inte om. Varför det? Nej, jag tycker att vi har de här stora älvarna och... jag tycker det har ett sånt oerhört stort naturvärde. Och det är också så, om man skulle bygga ut dem här så kan man inte återställa det längre. Alltså det blir såna här oerhörda sår i naturen. Jag kan ta Stora Sjöfallet, där man så sent som på 70-talet... alltså det är förstört. Det är såna här djupa sår, så jag är en stor motståndare till detta. När tycker du att resten av Nordbanken ska säljas? Det är en sån här fråga som regeringen får återkomma till. Det viktiga är att det säljs i rätt läge så att staten får bra betalt. Hur länge kan man vänta? Jag kan inte svara på det heller. Det är väl en
också en bedömningsfråga. När får man bäst betalt? Det är mycket mindre chanser att få bra betalt nu än för något halvår sedan. Ja, därmed kan man säga att det hade varit bättre att sålt då än nu. Så man får väl avvakta då. Vad tycker du om att sälja ut Telia? Det är en sån här fråga som också regeringen ska behandla. Det gäller många.